byns lilla hjälpreda. Ja, den titeln har vår sniff ärligen förtjänat den här veckan. Först var det det där med grannbarnens spadar och krattor. Sniff har utsett sig själv till den som samlar ihop dem. Eller som man också kunde tolka det, flytta runt dem. Ivrigt påhejad av glada barnastämmor. Ja, glada tills de små inser att sniff inte alls har för avsikt att lämna tillbaks leksakerna så där i första taget. Så för att inte anstränga grannsämjan mer än nödvändigt ryckte jag in. Gjorde några tricks för att få hundvalpen att släppa först den blå och sen den röda krattan. Och så, inga bitmärken, nöjda grannbarn och föräldrar och en lättad jag. Sniff själv var ganska snopen. Som sagt, hon gjorde ju bara en samhällelig insats. Nåväl, Sniff lät sig inte nedslås av det faktum att hennes samaritinsatser inte uppskattades i den utsträckning hon själv önskade. Utan nästa dag fortsatte hon sina hjälpsamma gärningar. Sniff och vi andra bor i ett riktigt nybyggarområde och för tillfället är det full aktion på två av tomterna. På den ena har man fällt träd och håller som bäst på att röja upp. Att dra ris och trädgrenar måste väl ändå vara önskedrömmen för alla apporterande hundar. Rena rama skogshuggafasonerna visade Sniff upp då hon tjänstvilligt beslöt delta i röjningsarbete. Nå, hon hade ju inte direkt fått någon personlig inbjudan utan tog saken i egna tassar då vi återvände till vår gård efter en skogspromenad. Fritt som hon alltid åtminstone hittills fått röra sig på gården såg hon sin chans och gjorde en riktig hundklassiker. Hon rymde. Som hanhundsägare hade ju blivit en hel del jakt på rymlingar, i synnerhet när det är löptid på gång. Men jag hade på något sätt inbillat mig att Sniff en hund som hålls på gården. Åtminstone är det vår strävan. Här märker jag nu att vi får göra en stark insats, för Sniff struntar totalt i mina orders att stanna. Jag vet tydligen bara inledningsskedet beträffande det kommando. Nå, jag vet att det inte är lönt att skrika sig hes efter en sprintande hund med vittring på endera något villebråd eller, som i det här fallet, chansen till lite skoj och, som Sniff nog såg på saken, att räcka ut en hjälpande tass mot blivande grannar. Så tappert slet hon metallris som var flera gånger större än hon själv och det såg både sött och lite dråpligt ut. Och jag hade inte hjärta att avbryta hennes arbete med detsamma utan let henne hållas och fröjdas en stund. Och då jag kallade in henne så kom hon snällt. Omhuldad av doften av kåda och med dagens byte, en trädgren i munnen.